Med 9 dagar kvar till Prix d'Amérique så höjde svensktempen rejält när kretsen runt Joviality häromdagen bekräftade att man startade Prix d'Amérique. Hur ser du på svenskläget just nu? Att vi kanske inte har den här topp-topp-chansen. Vi har väl inte haft det sen Ridley Express egentligen. Vi skulle kunna haft det med samtör, tyvärr då för hela den kretsen out. Men med Hail Mary, Erik Raffin, Joviality, Björn Goop så kan vi väl i alla fall förvänta oss att vi har svensk hästar som tjänar pengar. Mm, och det kan bli Etos Kronos också, men där är det väl sämre chans. Det är att han kommer med i loppet och sen att han ska kunna prestera, för han har inte varit så bra på slutet. Ja, men så är det ju, även Power. Men det är väl klart att någon form av cirkelslutning vore ju väldigt kul med Etos Kronos och Örjan sitter still och Mottarina Etos till en tredje plats typ. Det vore ju väldigt roligt att se. Men oavsett vad, 2 minst, 3, kanske 4 förhoppningsvis svenska hästar. Det kan vi ju ändå inte klaga på. Håll koll på vilka svenskar det blir i Prix d'Amérique som avgörs nästa söndag från Vincennes.